Hej, jag heter Majsa. Jag är 22 år gammal och bor i Stockholm. Jag pluggar för närvarande på KTH till civilingenjör. Jag har jobbat som vikarie i 2 år nu. Det var en klasskompis som pluggar till civilingenjörlärare på KTH. Och hon tipsade om jobbet och jag kände att det passade perfekt för mig med. Det bästa med jobbet som vikarie är att jag känner att jag som person har utvecklats så himla mycket eftersom att barnen har lärt mig så mycket och jag har dessutom lärt barnen så mycket. Och dessutom så känner jag att jag har gjort något viktigt när jag känner att jag delar med mig av min kunskap och ser verkligen utvecklingen. Till den som funderar att bli vikarie så rekommenderar jag definitivt att söka in för att du utvecklas så himla mycket som person och du lär dig så mycket under vikariejobbet. Jag har mer liksom tålamod att lösa problem och jag känner mig mer utåtriktad.